det vi gillar mest med internetdagarna, det är att det är så otroligt mycket olika människor här. Det är verkligen en mötesplats, man får mycket nya perspektiv och speciellt man får tid för reflektion, man får tid att tänka igenom de här olika viktiga ämnena och få andras perspektiv på det. Så det är bara en spännande mötesplats. Internetdagarna ger oss en fantastisk möjlighet att kunna nå ut och komma i kontakt med en extremt bred publik som vi vill ska kunna engagera sig i frågor kring till exempel tillit och innovation. Men det är även en publik som vi skulle vilja lyssna till. Vi valde att arrangera ett spår på internetdagarna för att vi kände att vi hade ett viktigt budskap som vi ville sprida. Och för att vi visste att internetdagarna skulle bli det perfekta forumet för att göra det.